Vad tänker du om söndagens kamp mot Vålerenga? Nej, först och främst så tänker jag att jag är synsyk i revanschlisten efter sist kamp nu. Sulten efter att få en seger. Var lite bitter och han ligger länge och kvärnar hur den Mjøndalen-kampen. Jag har varit synsykt ivrig nu på att revanschera det ja, uavgjorten. Selv om man føler man mister to poäng när man leder på den måten där. Nå har jeg synssyk revansjelisten, og det tror jeg hele gjengen er. Så vi gleder oss helt vilt til å gå opp der, og vi har troa på at vi skal klare å få med 3 poeng. Hvordan har det sett ut på feltet de siste dagene? Det har vært veldig bra. Folk virker sultne, som jeg sier. Det er revansjelisten gjeng. Nå har vi gått på et tap oppe i Kristiansund, og så er det en uavhørt nå, så nå skal vi bare på vinnerspor igjen. Og det skal være nå mot Vålerenga. Vad tänker du då om att få Vålerenga som motståndare när vi är där vi är nu? Nej, jag tänker att det passar bra. De är inte nå kämpelag för tiden. De har inte nå strake segersrekker så vi kommer upp dit ett lite sånt usikert lag som inte helt finner ut av ting, så vi har ju mer poäng de sista 6 kamperna än de har, så det säger sig själv att då även om de är favoriter så ska vi klara att komma upp och överraska dem. Mm. Och du går en där i front för detta Stabæk-lag fort på söndag utan att vi ska ta ut laget här och nu. Så hur viktigt är det då att vi får med oss publikum? De blå supportrarna från Bærum, kanske 400-500 i tallet. Ja, herregud, det är ju så kort tur i tillägg. Det är ju som en hemmakamp bara på någon stadion, så jag hoppas att supportrarna ställer upp på det och visar att vi kan höra på dem och så ska vi gi tilbake til de med en poeng eller 3, så det hadde vært helt synssykt fett å høre Stabæk-supporterne skrike opp på Infinity. Masse lykke til. Takk for det.